Ja, kära vänner i Ekumenia kyrkan. Idag ska jag tala om till er om hopp i kyrkans gemenskap. Jag är tacksam för inbjudan. Som teolog har jag alltid tyckt det var en av mina uppgifter att tala till kyrkan och i kyrkan, för jag betraktar mig själv som en kyrklig teolog. Så hopp i kyrkans gemenskap. Vår tid, som alla tider för, kräver mycket hopp för att kunna hantera alla möjliga utmaningar som pågår just nu. Politiska, ekologiska, medicinska, kulturella, teologiska, kyrkliga, sociala med mera. Men vår tid är inte unik angående krishanteringen och krissituationen. När man tittar på kyrkans historia så har alla generationer av kristna tyckt att de befann sig i kris och i krisläge. Dels har världen befunnit sig i kris, men dels har trons anspråk utlöst en kris i var och en samt i den kyrkliga gemenskapen. Så frågan efter resurser för hopp i dessa lägen måste ställas på nytt i varje generation, så även idag. Varifrån kommer vårt hopp idag? Skiljer sig vårt hopp i relation till vår ålder? Hoppas yngre människor på ett annat sätt än äldre? Män annorlunda än kvinnor? Europeer annorlunda än afrikaner och så vidare? Så hur specifikt och hur allmänt kan vi prata om det kristna hoppet idag? Om vi tittar lite närmare på 3-4 utmaningar som vi har att göra med just nu, bokstavligen idag. Det första är fortfarande corona. Jag talar till er från södra Tyskland där corona är igen på stigande. Allt mer människor inficeras av corona. Så pandemin har visat oss att vi snabbt kan drabbas av sjukdom och därför också av isolation, instängning och även ensamhet. Dessutom har pandemin förstärkt vår syn på hur vi kan och hur vi bör vara en kyrklig och mänsklig gemenskap i denna specifika krissituation. Vilka digitala resurser har vi till förfogande för att överbrygga isolationen? Vilka digitala resurser borde vi utveckla vidare för framtida användning? Är det bra att ibland ha digitala gudstjänster, även digitala nattvard? Hur digital kan kyrkan vara eller icke vara? Corona har även visat hur bristfälliga våra så kallade solidariska handlingar kan vara i världen. Vilken roll ska den globala kyrkan spela i sådana situationer? Hur ska vi hoppas i tider av pandemi? Den andra nedsikningen vill jag göra med hänsyn till den pågående kriget. Vi upplever igen krig i Europa. Detta krig legitimeras även genom teologiska argument inom den rysk-ortodoxa kyrkan, åtminstone i dess ledning. Både kriget som sådan och den specifika teologiska argumentationen för kriget är stora utmaningar för oss alla, för alla kristna idag. Varifrån kommer hopp i en sådan svår situation? Hur kan kyrkan vara en hoppfull gemenskap när delar av den kristna kyrkan förespråkar krig och bygger sitt hopp ändå på evangeliet? Finns det ett gott och ett dåligt hopp? Och den tredje krissituationen som drabbar oss alla idag är miljö och miljöproblematiken. Vår planet är sjuk. Vi är alla överens om detta. Det råder ingen tvivel om att vi människor har förstört en del i jordens ekologiska balans, med potentiellt fruktansvärda följder. Har det kristna hoppet överhuvudtaget att göra med världens tillstånd? Eller för oss det kristna hoppet till ett paradis bortom världen, bortom universum? Det kristna hoppet har ofta innehållit en del dualistiskt tänkande, men även en del individualistiskt tänkande, typ: jag bryr mig inte om vad som händer i världen eftersom jag dör ju ändå in i Gud och Guds paradis.
Vi måste därför fråga oss huruvida världen eller universum är en del av Guds skapelse och försoningsprojekt. Och hur det individuella och det gemenskapliga hoppet hänger ihop. Och det sista jag vill tala om här i krismedvetenhet är det annorlunda som drabbar oss och för till kris och krismedvetenhet. I den kristna historien har vi ofta fokuserat vårt hopp kring det vi vill och i mindre grad lyssnat till vad andra grupper inom och utanför kyrkan har tänkt, bett om eller förväntat sig från Gud. Det finns en förväntanskonflikt mellan människor. Frågan är därför, hur stort är vårt hopps horisont? Hur mycket annorlunda skap kan vi tolerera? Hur stor är vår gudsbild? Räcker vår Gud till ett större hopp än vårt? Så låt oss fundera lite om hoppets ursprung och subjekt. Vem är det som hoppas? Traditionellt hade det kristna hoppet sprungit ur den kristna tron. Tron var den kontrollerade instansen, om man så vill, inte bara för hoppet utan även för kärleken. De tre teologiska så kallade dygder, alltså tro, hopp och kärlek, som har refererats till i hela teologi- och kyrkohistorien, har också bekymrat eller befattat, utmanat Thomas of Aquino och Martin Luther, om man tar två stora och viktiga teologer i medeltiden. Båda två, Thomas of Aquino och Martin Luther, var överens om att tron skulle kontrollera de andra två så kallade teologiska dygderna, alltså hopp och kärlek. Jag har kommit till insikten att detta var fel. Jag läser både Israels förbundslitteratur i Gamla testamentet eller evangelierna i Nya testamentet så att kärleken och kärleksbudet är mera centrala än trons och hoppets innehåll. Man skulle naturligt kunna argumentera att tron som relation mellan Gud och människa är viktigare och centralare än tron i betydelse av dogmatik, katekes, trossatser, trosövertygelse och så vidare. Men då skulle man ju också instämma i att kärleksrelationen som Gud erbjuder oss människor är det grundläggande. En gång till, tron kan ju betyda både tro på särskilda övertygelser. Men det kan också betyda en tillitsfull relation mellan två partner. Här alltså mellan Gud och människor. Som Gud erbjuder oss i sitt förbund. Så kärleken för mig åtminstone visar sig vara den grundläggande relationen mellan Gud som är kärlek. Och människor, människor sinsemellan, mellan människor och universum och naturen, men också mellan mig och mitt eget framväxande jag. Kärleksrelationen ger därför upphov till både tro och hopp. Och allt hopp är relationellt, står i förbindelse med Gud och med andra. Så ingen människa kan därför enbart hoppas för sig själv. Det vore absurd. Tvärtemot, om hoppet flödar ur kärleken och därmed ur Guds skapelse och försoningsdynamik, då är ju varje aspekt av hopp relaterat till alla andra dimensioner av den gudomliga kärleksdynamiken. Det känns viktigt för mig att skilja mellan hopp, förhoppningar, optimism, positivt tänkande och om man så vill även radikalt hopp. Låt mig säga lite om var och en av de här dimensionerna. Förhoppningar. Vi alla hyser alla möjliga förhoppningar. Att vi hoppas på fint väder vid skolavslutning eller bröllop. Vi hoppas på högre lön. Vi hoppas att bli frisk igen när vi är sjuka. Och det är ingenting fel med sådana individuella personliga förhoppningar. Men det är någonting annat än hopp eller hoppet som Guds gåva. Hopp däremot handlar om det fyrfaldiga relationsnätverk i vilken vi som kristna alltid rör oss och i vilken vår gemensamma framtid
inom Guds skapelse och försoningsprojekt avgörs. Med andra ord, hopp berör människors framtid i Kristi efterföljelse, i relation till Gud, till varandra, till Guds skapelse och till det egna framväxande jaget. Och denna framtid ägs inte av oss individuellt, utan den kommer till oss när vi följer Jesus Kristus på väg till Guds kärlek. Därför tycker jag hopp och förhoppningar måste skiljas åt. Men vad är då optimism? Det är ingenting fel eller dumt att vara optimist. Jag är det. Men det är något annat än att hoppas. Och det är viktigt. Optimism är en hållning av beräkning att ett system ska fungera som det ska, som vi känner till det. Att flyget landar i tid, att gudstjänsten börjar klockan 11, att regeringen sammanträder och så vidare. Allt detta har med optimism att göra. Att denna inspelningen fungerar är också relaterat till optimism. Och som sagt, jag är optimist. Hoppet däremot handlar om förväntan. Att alla mina relationer utvecklar sig, ibland även på ett för mig överraskande sätt. Någonting som jag kan inte programmera. En kärleksrelation är inte programmerbar som en dator, utan den förändrar sig i själva processen bortom min egen makt och kontrollbehov. När vi befinner oss i en relation sker saker och ting som vi kan inte programmera eller kalkylera. Gör det då med positivt tänkande. Även det är ingenting förkastligt, men det är inte mitt hopp att göra. Hur jag själv tänker och hur jag förhåller mig berör min egen beslutsamhet. Hopp däremot har alltid med andra att göra, med Gud och med andra människor och deras relationella nätverk och horisonter. Och sen finns det någonting som jag vill kalla radikalt hopp. När vi människor plötsligt är i isolation från varandra, ta pandemin. Och när alla institutioner som stödjer vårt hopp och dess utveckling, ta kyrkan, försvinner eller tagits ifrån oss, då kan radikalt hopp bli aktuellt. Då hoppas vi vidare inom vårt relationsnätverk utan aktivt stöd från detta nätverk, som till exempel Jesus upplevde i Getsemane eller Dietrich Bonhoeffer på väg till Gallien i koncentrationslägret Flossenbürg den 9 april 1945. Vi vet inte när radikalt hopp blir aktuellt i vårt liv. Men vi kan förbereda oss för detta sorts hopp. Allt hopp kräver arbete, utveckling. Allt hopp är dynamiskt och radikalt hopp borde förberedas under hela livet. På ett sätt är människans sista gång, alltså döendet, situationen där radikalt hopp blir aktuellt. Där lever vi av det hopp som vi har fått och bearbetat, kultiverat i vårt liv i respons till Guds gåva av hopp. Men vi i dödens moment har ingen stöd av någon annan än av det radikala hopp som Gud har skänkt oss. Så om man tittar på det med lite avstånd kan man alltså säga hoppets subjekt är därför alltid större än den enskilda människan. Kyrkan skulle kunna bli hoppets subjekt i världen när den ser sig själv som respondent till Guds gåva av hopp. Om vi nu går vidare och tittar lite på vad är då hoppets resurser? Kunde vi oss ställa frågan, hur kan vi kristna dela hopp idag? Jag vill titta på några bibeltexter. Först till 1 Petrus brevet 3:15, där det står: var alltid beredda att svara var en som kräver besked om ert hopp. Det verkar väl rimligt. Vad svarar vi då? Vad hoppas vi på? Låt oss konfronteras med olika möjliga svar. Jag hoppas på att räddas från mina synder in i evig gemenskap med Gud i Kristus och den helige Ande. Här är det alltså hopp att bli befriad från någonting.
för mina synder, alltså det som står i väg till relationen till Gud och andra människor och så vidare. Eller jag svarar, jag hoppas på att följa Jesus Kristus till skapelsens fulländning i den eviga gudomliga gemenskap. Här kan jag också fundera på mina synder, men perspektivet är en annan. Perspektivet är vad Gud vill med hela skapelseprojektet och försoningsprojektet. Ett tredje svar kan vara, jag hoppas tillsammans med andra på världens fulländning i Kristus. Ni ser, även här finns en annan accent. Här är lärjungarskapet i Kristi spår, i Kristi efterföljelse, det centrala som ger en resurs för hopp. Men vi kan också ställa några frågor till hela den komplex. Hur omfångsrik är mitt hoppshorisont? Och igen, vem är hoppets subjekt? Är det jag ensam? Eller är det vi tillsammans med Gud? Och om hopp är Guds gåva som vi kristna hela tid bekänner, hur tar vi då emot denna gåva? I dop, i nattvard, i böneliv, i handling, i diakonin, i gemenskap? Hur kultiverar vi hopp, hoppets gåva som vi har fått? Vad gör vi med det? Gräver vi ner det eller gör vi någonting tillsammans med det? Och vem och vad ingår i Guds gåva av hopp? Hela världen? Icke-lutheraner? Katoliker? Icke-kristna? Djur och plantor och planeter? Hur stort är vårt hopp? Och vad funderar vi gemensamt över vårt hopp? Vilka resurser erbjuder kyrkan till en sådan reflektion? När har vi sist gjort vad första Petrus brev inbjuder oss till att göra? Att vara beredda att svara var och en som kräver besked om vårt hopp. En annan reflektion jag vill inbjuda er att följa är att hur grundar hoppets praxis i kärlek? I Matteus evangeliet kapitel 25, vers 31-46, alltså den så kallade domberättelsen, får vi tydliga hänvisningar om hur hoppets praxis skulle kunna se ut i våra liv. Denna text i Matteus evangeliet finns ju i ett större sammanhang med andra texter som alla belyser frågan om tidens slut och världens fulländning enligt Matteus berättelse. Särskilt intressant i texten är de goda och de onda människors överraskning, bägge två, överraskning när de får höra hur de har eller inte har gjort Guds vilja. De rättfärdiga frågar, Herre, när såg vi dig hungrig och gav dig mat? Eller törstig och gav dig att dricka? Hemlös, naken, sjuk, fängslad och så vidare. Och Herren svarar, sannoliken, vad ni har gjort för någon av dessa minsta som är mina bröder, det har ni gjort för mig. Och sannoliken, vad ni inte har gjort för någon av dessa minsta, det har ni inte heller gjort för mig. Ibland kan man få intrycket att det enda som intresserar oss kristna är frågan, vem slutligen är med och vem inte. Men i första hand är denna text inte intresserad av denna fråga, utan av frågan om hoppets praxis. Mit ordet praxis menar jag en kombination av reflektion, bön och handling. Reflektion, bön och handling. Så denna text i Matteus evangeliet vill uppmana oss till både handling och reflektion, alltså till hoppets praxis. Men det är intressant att människorna i denna liknelse verkar omedvetna om innebörden av hoppets praxis. Istället är det som i sina liv har visat kärlek mitt i hoppets praxis. Och det som inte älskade befinner sig utanför. Så måttstocken för om vi lever med hopp är alltså kärleken. Och en tredje biblisk reflektion. Jag skulle överskriva den så här. Det finns ingen kristen kärlek. Men det finns kärlek som gåva från Gud. I första Johannesbrev kapitel 4 står det två gånger, Gud
är kärlek. Och Gud delar med oss och inbjuder oss till denna kärlek och dess eviga karaktär. Som aposteln Paulus i första Korintierbrevet kapitel 13 säger, hopp och tro dör med oss människor, medan kärleken förblir evigt. Så kärleken har evighetens karaktär, den står i relation till Gud som är kärlek. Därför är kärlek någonting annat än hopp och tron, och därför borde kärlek vara, som jag sa det tidigare, vårt kriterium, vår måttstock för att kärlek erbjuder den viktigaste resurs för all hoppspraxis. Och sen är det viktigt att komma ihåg också att Jesus inte förkunnat ett nytt kärleksbegrepp eller en ny kärleksteologi, som ibland påstås. Istället har Jesus bekräftat det bibliska kärleksbudet på nytt och visat hur man kan leva enligt detta mycket centrala bibliska bud. Ett liv i kärlek är dock riskabelt, som vi kan se i Jesu själva liv och död. Kärlekens dynamik är okontrollerbar. Den kan förändra, den kan transformera våra liv, våra sammanhang, vår värld, ibland mycket radikalt. Och det visas inte minst genom Jesu uppståndelse, som kom ju som en chock, positiv chock, en överraskning till hans lärjungar. Poängen är alltså inte att upprätta en kristen kärleksdogmatik, utan att gestalta våra liv i enlighet med Guds kärleksande och i Jesu efterföljelse. I kärlek vill Gud dra oss till alla och till Gud. Denna dynamik förvandlar oss och alla våra relationer, alltså till Gud, till Guds skapelse, till andra människor, till döda, levande och kommande och inte minst till vårt eget jag. Och ibland är ju relationen till vårt eget jag den svåraste. Som vi försöker sammanfatta vad vi har hört, vill jag komma igen till de fyra exempel som jag gav först. Om corona, om kriget, miljön och det annorlunda. Och tala alltså om hoppets praxis i kärlekens anda. Corona. Pandemin ingår i dagens verklighet och kräver mycket kärlek för att utveckla våra relationer inom hoppets praxis i en mycket utsatt situation. Det gäller vår respektive relation till enskilda drabbade, sjuka, liksom våra försök, även som kyrkan och som stat, att hantera pandemin på den systematiska nivån, alltså vaccination och andra hälsopolitiska insatser, även globalt. Det kristna hoppet har någonting att säga om hur vi hanterar coronaepidemin. Kriget. Den enda vägen till fred är kärleken. Det har Thomas of Aquin för nästan 1000 år sedan också påstått, och jag håller med honom. Men denna väg börjar i det personliga, familjära, kommunala, lokala området och leder slutligen till en omfattande hållning till allt som är annorlunda och potentiellt hotande. Hopp i krigstider visar oss tillbaka på kärlekens väg. Och denna väg kräver ett erkännande av den andra som människa först och främst, skapad i Guds bild, imago Dei, och till andra folk som skapat av Gud som en del av Guds folk. Men även ett erkännande av rättvisans betydelse i alla våra relationer. Jesus uppmanade oss inte att gilla våra fiender, utan han uppmanade oss att älska våra fiender. Att gilla eller ogilla har ingenting med kärlek att göra. Det är en sentimental eller emotionell sak. Men att älska våra fiender vill jag erkänna de andra som människor med sina respektive gudsrelationer, även om vi betraktar de särskilda relationerna som felaktiga, som patriarken i den rysk-ortodoxa kyrkan som förespråkar kriget mot Ukraina. Vi ska älska människor, även våra fiender, inte deras handlingar.
Men genom kärlek har vi hopp att de kan omvandlas i kärlek. Och därför är det enda receptet vi har att röra oss i krigstider, att intensivera vår kärlek. Miljön. Vårt hopp borde inkludera miljön, det har vi redan sett ingångsvis. Om vårt hopp inte inkluderar världen och dess tillstånd har vi missförstått Guds skapelse och försoningsprojekt. Och istället omfamnat en dualistisk hållning som betraktar världen å ena sidan med sina problem och å andra sidan Guds horisont som har ingenting att göra med denna värld. Och det är inte kristen. Enligt kristen men också judisk och muslims religion vore en sådan hållning blasfemisk. Vi kristna borde alltså inte hoppas förbi världen, naturen och miljön, men se på nytt att Gud vill förhärligas i sin skapelse, av vilken vi tar del, men vilken vi inte äger. Och till slut det annorlunda som utmaning. Det annorlunda utanför oss men även inom oss. Eftersom ingen människa kan hoppas bara för sin egen del, innebär en kristen hopppraxis alltid att det som upplevs som annorlunda måste tillhöra, måste ingå i hoppets horisont. Måttstocken är inte vad som passar i våra respektive schema, utan vad som ingår i kärlekens horisont. Kärleken är det centrala kriteriet för att se om vi verkligen är på hoppets väg. Om vi verkligen befinner oss i Kristi efterspår. Tack för er tålamod att lyssna på mig. Och jag ser fram emot att vi kan diskutera de här frågorna så småningom vid kyrkans konferens. Och jag önskar och be om Guds välsignelse för hela processen kring kyrkans sammankomst i augusti. Tack.